Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av American Truck här på min YouTube-kanal. Du som är ny och sitter och kollar på kanalen, du kan klicka på premium-knappen och sen så följer du mig på min kanal. Och glöm inte att klicka på ringklockan för då kan du se vad som händer här på kanalen och vad som dyker upp. Kan vi nå över 200 följare här på kanalen, då blir jag jätteglad att vi kan nå det målet. Glöm inte att klicka på ringklockan också, för då kan du se vad som händer här på kanalen och vad som dyker upp. Nu gott folk, tänkte att vi skulle köra lite American Truck. Hitta någon last i Colorado kanske. Eller vart tror ni?
Så, då har vi fått sovit några timmar. Så vi kan fortsätta med lasten. Thank you.
Ja, men grönt då. Sådär ja. We'll be right back.
Jajamensan, det var allting som jag hade tänkt att visa för idag. Men tycker du om den här videon, då trycker du upp en tumme upp. Tycker du inte om den här videon, ja men då trycker du ner en tumme. Och vill du leta upp mig på Instagram och följa mig på Instagram, ja men då letar du upp mig där. Men nu så tänkte jag ta och tacka för mig, och sen så ses vi, och sen på återseende, boom yeah!